Ska vi till skogen? Nu har hela familjen packat sig ut, för nu ska vi åka till skogen. Det här är våran favoritsyssla så här på hösten. Det är ju att ge oss ut i skogen. Eller hur, familjen? Ja, svamp. Villa, ska vi plocka svamp? Ja! Fint! Så nu ska vi bege oss. Man ska aldrig avslöja ett svamp eller säger de, men vi kan väl ändå säga så mycket som att vi är i Sverige. Nu är det snart. Bra, har du korgen? Nu måste vi snart skynda oss, snart är det mörkt. Ja, det mörknar i skogen. Ska vi ha med oss väskan också? Den var lite tung. Den är ju full med massa gott att äta. Var ska vi gå då, Villa? Skogen. Vad sa du? Gå. Ja, vill du bestämma vart vi ska gå? Där. Så jag och Vilda har vårat specialsvampställe. Och sen brukar Vilda vilja hitta första bästa sten full med mossa och sätta sig på. Har du hittat en blomma? Wow, den var jättefin. Ja, ska den med i korgen? Så nu ska vi se om vi hittar lite svamp och en bra sten att sitta på. Ska vi hitta en bra sten att sitta på, Vilda, så vi kan äta lite? Ska mamma ta den? Är den till mig? Tack, älskling. Den var väldigt fin. Oj! Vad tokigt! Ja, oj! Nej! Har du hittat svamp? Wow! Och vilka fina! Titta! Där, kolla den här. Den här var lite större, Vilda. Nu! Ska du blåsa? Bra! Pappa är en riktig svamp. Plockare. Det här är ju en fin kantarell. Ja, där är en sån här praktkantarell. Kolla! Den här brukar ju du och jag hitta. Den här är vi duktiga på att hitta. Trattkantarellerna är ju. Hitta mamma! Ja, mamma har hittat. Också några, vad kul! Kanske vi får ihop en macka ikväll, tror du det, Villa? Ja, en kantarellmacka. Och där är några till. De här är ju så här kluriga, för de ser man ju... Ser man en så efter ett tag så... Är det spännande? Oj, det där är stor. Vill du ha den? Nu måste vi hitta en bra sten att äta på. Ja. Har du hittat? Har du hittat? Ja. Bra! Klar! Hej! Vill du ha den här? Vill du ha den här? Ja. Vad säger man? Tack, tack. Ja, tack, tack. Idag blir det riktigt fancy middag. Men vet du? Det är fullkorn. Villa har övergått till bulle. Vad ska du göra med all svamp då? En svampmacka kanske. Undrar mycket det. Häromdagen gjorde vi faktiskt svamppizza. Det var ju väldigt gott. Ja, det kanske vi skulle göra. Vad tror du att det kan vara? 3 liter? Nej. Nu var lite överdrivande. 1 liter kanske. Eller? Nej, jag tror 2. Mittman. Vad säger du, många liter? Oj. Är det mysigt på stenen, Villa? Med all mossa? Nu börjar det faktiskt skymma, så nu måste vi snart börja ge oss hemåt. Eller hur, Villa? Inte hem. Vill du inte vara hemma? Ska du sova här i natt? Hopp! Oj! Ska vi åka hem? Nej. Nej, nej.
får försöka locka med henne till bilen. Där är bilen. Oj, upp igen. Oj! Nu börjar det skymma, hörni. Jo, här ska vi sitta. Det sitter mamma här. Nu ska vi åka hem. Det var mörkt. Hemma lagom till så att mörkret föll. Ja, verkligen. Nu ska vi in och Villa ska få gå och sova. Och sen ska vi rensa svampgumman. Jajamän. Okej, Vilda, yeah. Vad ska vi göra nu? Chokladbollar. Det är du bäst på. Du har ju till och med klätt upp dig. Kolla! Ja, du har ju klätt upp dig för att vi ska baka chokladbollar nu. Och hjälpa mig. Då. Jajamän, då är vi redo. Eller hur? Hjälpa mig. Ja! Hjälpa mig. Så, Vilda. Nu har vi övat. Vad hette det där vi stod och speglade där i ugnen? Det viktigaste är hur man ser ut när man bakar. Är det inte det, Villa? Nej! Så, nu ska vi börja med att ta fram alla ingredienser till det här avancerade receptet som jag faktiskt kommer behöva söka fram på nätet ändå. Nu ska vi se, nu har mamma tagit fram receptet här. Då ska man alltså ha i matfett. Det här är matfett. Nej, det är mör. Ja, bra. Inte sötter. Nej, men det är typ samma sak. Jag ja, du kan håll i skaftet i så fall då. Och ner där i. Så, nu tar vi den. Tack så mycket. Oj, bilden. Oj, det var klantigt. Bra, så! Sen tar du tre hela såna. Nej, ja precis. Du skulle kunna ta den här och gör så här. Ska jag hjälpa dig? Nej, inte så här. Nej, du kan själv. Nej, okej. Ja, men gör så där om du tycker att det känns bättre. Nej, oh, vänta, du kan fylla upp den. Den ska hela vägen upp hit. Nej, ja, men... Ja, oh, det är bra, gumman. Vet du vad? Den ska vara full. Helt full, den här. Okej. Okay. Då har vi en. Två. Tre. Fyra. Det skulle egentligen vara tre deciliter, men de var ju inte helt fulla. Så det där blir nog bra. Tokigt. Vad sa du? Provsmakar du? Var det gott? Du, det ska synas att man bakar, eller hur? Du ser ut som en riktig bagerska. Här kan du hälla i färsocker. Nu ska vi bara rulla de här bollarna. Du, ska vi smaka på en varsin chokladboll? Den är jättegod. Den var jättegod. Jag håller med. Du, ska vi ringa till pappa och fråga om han vill komma hem och äta chokladboll med oss? Där. Nej, det syns ska jag säga. Du har chokladbollar runt hela munnen.
Niklas kollar tallriken. I fika. Kolla. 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 Oj, har du gjort chokladbollar? Ja. De är jättegoda, vi har redan provsmaka. Ja, men jag skyndar med hem. Jag blev väldigt sugen på en sån här boll. Du är så välkommen. Då får du höra av dig när du är på väg hem, så sätter vi på kaffe. Puss och kram. Hej då. Så Villa, nu är det bara städningen kvar. Ja. Hjälper du mig med det? Mm, bra. Världens bästa tjej. Lille syster är lite arg, Villa. Så. Vill du också vara med och baka? Kan man beställa lite chokladboll av dig här? Kan man få en puss också? Wow. Älskling, känns det bra att komma hem till det här? Lyxigt. En prinsessa, en fantastisk sambo och en bebis och en tallrik. En tallrik. Du kommer direkt från jobbet. Berätta, vad händer i butiken då? Det är där du jobbar nu. Ja, jag håller på att snickra i butiken. Mm. Så jag skulle nog säga att jag gipsar halva butiken i alla fall. Jäklar, ni är snabba. Ja, men det tar lite tid att skruva gips. Även fast vi har en sån här automat sån här, drrrt, som bara matar skruv. Så. Mm. Det tar lite tid faktiskt. Och sen har du ju en sån här gipslyft som du har lånat av min pappa. Ja, den är sjukt bra. Tack svärfar. I love you. För oss som inte kan då. Nu gipsar ni väggarna. Ja, först var elektriker när det hjälpte oss med all eldragning. Ja. Och sen efter det då. Det här underarbetet tar ju tid. För sen, först placerade vi ut alla doser och knappar och funderade på vad vi skulle ha alla lampor och belysningar. Och då när det är klart så har vi isolerat. Mm. Och sen har vi även satt OSB-skiva. Och nu håller vi då på gipsar. Det är ju sista lagret. Nej, men det går bra. Det är ganska tungt, men ja, bondmusklerna får kämpa. Ja, jag kommer nu på med det här i huset. Ja. Men så kommer nu gipsen ner och sen spacklar man på det och sen målar. Sen ska det och slipas lite och sen så ska det målas. Och då är det liksom valet av färg på väggarna som behövs göras där för vad jag ska ha i butiken ja. Och så. Ja, visst. Så det kan ju du få fundera ut redan nu om du vill. Och du tyckte att det var bra, vi får högsta betyg på glabbarna. Ja, nu ska jag ta med mig vinden ut tror jag, så ska, för jag är jättesvettig så jag ska duscha. Och sen tänkte jag att vi kanske går ut och bada lite, för solen har ju gått ner men det är inte så mörkt. Nej, då är det mysigt att bada. Ja. Gör så. Vi gör det, Villa. Ska vi ut och bada? Det gör man allt för sällan. Ja. Det där är Villas favoritgrej. Villa är skön.
37 har klockan slagit och det börjar närma sig frukost igen. Jag brukar stanna en gång per skift då. Jag kliver ur sträckan på benen, ta en kaffe och ta en smörgås eller en korv brukar kunna bli också här på macken i Bålsta. Vi är inne på andra rundan för idag. Det har ju snöat hela dagen och det är storm, det blåser. Det driver igen på sina ställen, men några 30 cm snö har det ju inte kommit i alla fall. Det kanske har kommit 10-15. Och vi kämpar på. Det är mycket maskiner ute i Bålsta. Och för tillfället är det väldigt lugnt med trafik och det är jätteskönt för tidigare då när vi kör så är det precis som att folk förstår inte att vi röjer snö. De kör hela vägen upp i bakändan på maskinen. Så det gäller att vara med när man backar och vänder. Det gäller att ha en uppsikt runt maskinen. Och det känner man också när man kommer hem tycker jag att man har lite på spänd. Men nu är det skönt, nu är det inte så mycket bilar ute. Och det tuffar på bra, vi har att göra ett par timmar till innan vi är hemma. Och man längtar ju otroligt mycket hem till tjejerna nu när man vet att alla ligger och sover. Och det hade varit bra mysigt då, att ligga där hemma i sängen. Men snart så träffar jag dem igen och vi får jävla mysigt. Så vi tuffar på.